Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag har haft lite problem med mina filer på senaste, så jag spelade in förra veckan en testa nytt smink med sminke från Sephora. Där har jag bland annat lite Natasha Denona, vi har lite Hourglass, vi har massa nytt ifrån Tarte och så. Och den videon blev helt korrupt, så att jag kunde inte redigera den och lägga ut den åt er. Och jag kan inte spela om ett första intryck, så då tänkte jag att jag gör en get ready with me inför alla hjärtans dag med de här produkterna. Så ska jag berätta, för jag har testat dem en hel del, så jag tänker att då kan jag berätta vad jag tyckte om dem istället. Så vi hoppar in i den här videon och hoppas att ni tycker om det. För det första så kan jag säga att jag hade den här nattmasken på mig natt. Det här är Maggie by Kakan. Och om ni inte vet vem Kakan är, så är det ju Kakan Hermansson. Hon har precis släppt ett nytt hudvårdsmärke. Och det kommer att släppas här någon dag i februari. Och om den finns att köpa redan, så kommer jag länka den här nere. Men det här är Night Mask med BHA och AHA. Och alltså jag är så himla återfuktad. Alltså det är helt galet. Så återfuktad. Så mycket lyster, jag hoppas att ni ser det, det ser lite sådär, du vet, med starka lampor och så. Så mycket lyster, jag är så exfolierad, älskar. Den här var så himla bra, men väldigt väldigt stark, så passa er om ni inte har hållit på med syror innan. Men, så jag tänkte att jag började med min hudvård idag hela vägen. Jag kommer inte lägga något solskydd, för att jag plockade inte fram någonting. Och jag ska inte ha det här sminket kvar idag, för jag måste fortsätta filma. Eftersom mina filer har varit så mycket korrupta. Så jag kommer köra vanlig hudvårdsprepp. Först så kör jag The Glow, The Wow Serum. Det här är alltså det nya. Det här är inte The Glow Serum då, men det här är det nya vitamin C-serumet ifrån Mantle, som ger en så fin glow verkligen. Och är verkligen så himla bra. Och jag tar bara en liten pump och smörjer in. Innan jag går in med kräm så tar jag också ett par eye patches. Det här är Dr. Circle Hygel Reduce Hydrogel Eye Mask. Vi vill ju givetvis vara vårt absolut bästa återfuktade self när det kommer till, här ligger en liten spatel på toppen, när det kommer till en date night som alla hjärtans dag. Jag tar alltså en sån här liten maskelig mask. Och idag lägger jag den stora delen inåt, för att jag känner att jag är lite torr i mitten av mitt ansikte. Men om man vill ha mer återfuktning här ute, om man har mycket såna här små kråksparkar eller så, så kan man lägga den åt andra hållet. Huden är väldigt väldigt tunn under ögat, så fukten kommer liksom att flytta sig oavsett. Så jag brukar bara ta det här lite, jag har ingenting precis på locket, men jag brukar ta det som jag har kvar på fingrarna och så, lite runt ögat. Sedan vill jag också ha en riktig riktig fuktbomb, och jag vill gärna ha någonting som är lite mycket glow, så jag kommer att använda den här. Det här är The Rich Cream ifrån Mantle, och jag älskar Mantle väldigt mycket. Jag tror inte jag har pratat så mycket om Mantle på min YouTube-kanal. Jag har varit lite sugen på att recensera allting i Mantle i en och samma video. Men jag vill testa The Wow Serum, som är deras senaste släpp, lite mer först. Så att det kommer en full recension så småningom, om ni vill ha det. Och om jag nu skulle ha gått ut med det här sminket, då, oj, så hade jag ju tagit på ett solskydd efter den här. Men nu ska jag verkligen inte gå ut. Fredrik har hunden, allt sådär. Och jag ska tyvärr inte ha det här sminket på mig hela dagen. Okej allihopa, speciellt när vi ska göra någonting speciellt, sminket måste hålla perfekt, så behöver ni en ögonskuggsbas. Och det här är Gloss Gods nya That Base. Jag har fått vara, jag har fått äran att vara med under hela den här produktionsprocessen och sagt vad jag tycker och tänker. Så det här är liksom min ultimata ögonskuggsbas. Jag har färg nummer 3. För er som undrar, det finns 4 färger och den är riktigt riktigt bra. Jag jobbar in ögonskuggsbasen otroligt bra på locket. Hur mycket och lite man använder är lite hur pigmenterad man vill att den ska vara. Men sen gillar jag alltid att gå över en svamp och ta upp allting som är överflödigt liksom. Och den här färgen är perfekt för mig. Den är bara ett uns lite ljusare än mig, men ger en perfekt liksom bas för ögonskuggan. Och ögonskuggan som vi ska använda idag är ju Natasha Denonas Alla Hjärtans Dag lilla palett. Och jag hade som sagt redan tänkt att ni skulle få se den här videon, för den här är helt splittans, eller se den här paletten innan, för den är helt splittans blöjsans ny. Men filerna var korrupta, så vi kör på den här idag istället. Och jag gjorde typ ett litet utblåst moment sist som jag absolut älskade. Men jag vill inte göra exakt samma, utan jag tänker att jag gör någonting helt annat idag. Så den här kommer vi använda, och det är 3 matta skuggor och 2 skimmer. Och jag älskar hur den här är komponerad, den är så himla vacker. Jag tänker att vi gör ett halo eye idag som passar på exakt alla på alla ögonformer. Man behöver bara anpassa lite grann. Vi kör i mitten, och det är färgen Koi, som är en mörk, mörk rosa eller röd, lite beroende på hur man ser det. Och den är så fin. Ni vet kanske det vid den här laget, men jag har ganska många sådana här, om inte alla, av de här minipaletterna från Natasha Denona. Och jag tycker att det är ett fenomenalt sätt att börja sin Natasha Denona-resa på, om man inte har testat något ifrån märket tidigare.
pigmenteringen är out of this world och de här är lättare att jobba med än några andra ögonskuggor som jag någonsin har jobbat med. Och då ser ni ju väggen bakom mig. Alltså jag, I love me some eyeshadows alltså. Men den här är bara, eller hela Natasha Denonas formulering är bara out of this world. Och de här små fem pansen är inte jättedyra, för Natasha Denona är ett dyrt märke, men det är inget, de är inte jättedyra. Och det är ett väldigt, väldigt bra sätt att börja för att se vad du tycker om formuleringen på Natasha Denonas skuggor. Som ni ser klappar jag bara på den här, inte speciellt noggrant, bara ungefär där jag vill ha den. Och sen så kommer jag ta en, det här är en Sigma E25, och jag kommer strax gå över till en stor fluffig pensel och fluffa de här uppåt innan jag bluggar ihop dem. Men alltså ni ser ju bara den här färgen. Det är också en otroligt smickrande färg på typ alla, vare sig du har den varmare eller kallare underton. Jag kör en stor fluffig pensel nu direkt. Det här är från Makeup Store. Men jag fluffar den här lite grann direkt innan jag går in med en skugga till. Och det är för att det ska bli lite lättare att koppla ihop den nya med, eller vad ska man säga, färg nummer två med det nya, och se till att de är ungefär lika symmetriska. Alltså att de är ungefär lika mycket utblåsta båda två. Den här sidan har jag inte blåst upp riktigt lika mycket, så jag tar bara lite mer skugga på den här penseln. Men alltså den här färgen är chefskiss. Om du har mindre lock än mig, blås bara inte ut det lika mycket. Det här är verkligen en typ av ögonstyle som passar på alla. Och man behöver inte använda de här färgerna. Du kan ta brunt, du kan ta blått, du kan ta grönt, du kan ta vad du vill som du känner dig bekväm med. Sen så kommer jag nog, eftersom jag jag tror att jag blandar den här och den här lite grann och bara gör två matta skuggor, om man säger. Men alltså de är jättefina verkligen. Alltså den här är nog min favoritfärg i hela paletten, den är jättesöt. Så jag tror att jag kör lite utav den här och lite utav den här. Man kan också ta det i två steg om man vill, men jag gör nog så. Och sen klappar jag först på det lite grann. Det gör ingenting om du lägger lite för långt ner på det mörka. Du kan alltid gå tillbaka till den mörka och liksom göra den så mörk som du vill ha igen. Och sen bländar jag helt enkelt uppåt. Och den här också börjar jag connecta lite grann här emellan. Jag struntar i det med den mörkaste. Men här ser jag också till att det blir inte två ögonskuggor utan en. Och blända, blända, blända. Det viktigaste tycker jag när man gör en sån här typ av ögonsminkning, oavsett vilken ögonform du har, det är att du lämnar lite plats mellan brynet och ögonskuggan. Så att du inte blåser ut det för mycket. För då blir det ofta, det är då det ofta känns lite för smutsigt eller lite så. Det finns gånger där jag älskar att blåsa upp min ögonskugga hela vägen upp till. Men om man vill att det ska vara ganska wearable och man ska gå ut bland folk och man tycker liksom att man inte ska göra någonting superkreativt och galet, även om kanske färgen känns lite galen, så blås inte upp den riktigt hela vägen. Om man nu mot förmodan tycker att man drar ut den lite för långt, då tar jag bara samma pensel som jag hade lite ögonskuggsbas på sig förut. Och så drar jag in den lite grann, sen att jag tyckte att jag hade lite för mycket längst in. Det blir lite så ibland när jag pratar mer samtidigt. Och sen så går jag bara över igen och klappar ut den här så att den blir bländad igen. Men det är så lätt att sudda kanten när man vill det. Man får bara vara beredd på lite mer arbete. Blåser ut den så mycket och så lite som jag vill. Det finns alltid mer tid att blända, man kan hålla på hur länge som helst etc. Men jag nöjer mig nog med de första skuggorna där. Så mörkt inre yttre delen, blås ut den med valfri färg. Och som sagt, det behöver absolut inte vara den här, men det är väldigt väldigt fint tycker jag till Alla hjärtans dag. Och det här är en väldigt väldigt kompletterande skugga. Så beställer ni idag, om ni tittar på den här idag, så kommer ni hinna få den innan Alla hjärtans dag. Sedan tar jag, det här är en Flare 401, jättebra platt pensel. Tar först den mörkare röda. Den kommer jag lägga liksom lite på kanten, ser ni? På den här. Jag ska se om jag kan se saker samtidigt som jag visar er. Det är inte lätt att vara halvblind och försöka göra det här, kan jag säga. Men jag klappar det liksom bara, jag lämnar lite utrymme precis i mitten utav den här highlighten. Och det här är bara för att jag vill att det ska vara lite mer rött. Och jag vill visa den här helt fantastiska skuggan. Alltså jag älskar ju röd, rosa, orange etc. Men jag lägger liksom det på kanten utav den här, jag ska bara byta till en spegel. På kanten utav den mörkaste. Men jag vill fortfarande att den mörkaste ska vara liksom på egen hand, så jag går inte ut för mycket. Vänder på penseln bara och så tar jag den här ljusaste rosa. Nu ska vi se vilken sida det var, där är den. Och jag tar då den här ljusaste rosan och lägger här precis på mitten utav locket. Har man inte långa naglar som jag har, för övrigt, hur bra kommer inte det här passa? Damn! Så kan man göra det här med fingret också. Det är faktiskt ganska fördelaktigt. För det första så får du mest pigment.
Och du får också väldigt mycket kontroll över vart du lägger den. Så hur är det lättast att blända ut den här då för att det inte ska bli för? Jo, du lägger i mitten av ögat som ett streck. Sen om du har fingret så bara klappar du. Tut, tut, tut. Men eftersom jag har de här long ass nails så tycker jag helt enkelt om att lägga. Och sen drar jag, jag duttar liksom på skuggan och sen drar jag den bara försiktigt åt kanterna. Jag vet inte om det makes any sense to you. Och sen uppåt så bländar jag bara lite lite grann. Jag vill inte ha skimmer i hela den matta delen. Men jag vill inte heller att det ska bli som ett hårt streck. Man kan givetvis göra den här looken med ett hårt streck. Alltså som ett mer strukturerat halo eye. Men det här är för att det ska passa alla. Och det gör det också. När jag har färdig och klabbat på dem där, då går jag över kanterna försiktigt. Jag vill inte bära ut skimret på de matta delarna helt. Men jag vill fortfarande att allting ska smälta fint ihop och matcha bra. Och det tycker jag verkligen att de gör här. Så där ser ni ögonlucken. När jag inte har någonting annat, ingen mascara och ingenting. Och det är precis vad jag ska gå in med. I den här videon så testade jag den här. Det här är Bad Gal Bang Waterproof. Och det här är alltså Benefits senaste mascarasläpp. De släppte också en förra året som inte är vattenfast. Vi ska se om jag kan få upp den. Som jag har testat inför DC Beauty Awards. Och jag kan inte säga vad jag tycker om den här. För det får inte vi göra förrän typ vinnaren och det är avgjorda. Men den här är supertrevlig. Jag tycker generellt att Benefit gör, jag måste ju se något när jag gör det här, jag kan inte göra det på blindo eller på måfå. Jag tycker generellt att Benefit gör väldigt väldigt trevliga mascaror. Men den här vattenfasta, alltså den är verkligen vattenfast. Jag har använt den några dagar nu när det har varit typ snöstorm utomhus. Och det har funkat så bra. Den har inte försvunnit någonting. Jag tycker, jag upplever att den blir lite lite klumpig. Om jag liksom rör fransarna under dagen. När de är blöta. Så upplever jag att de klumpar ihop sig. Men det är kanske någonting som alla vattenfasta gör. Men ni känner mig. Jag är inte den som är den. Jag ska också ha ett par fransar. Det här är Samantha number 7 ifrån Huda Beauty. Bam! Och jag ska springa och sätta på de här lösögonfransarna. Jag ska göra någon typ av tutorial hur man sätter fast fransar. Men jag vet inte riktigt bara i vilket format. Det kommer någonting. Men jag sätter i alla fall på den. Och sen kommer jag också passa på att göra mina bryn. Och om ni undrar hur jag gör mina bryn just nu så finns det uppe på min Instagram. Jag kan länka det här nere. Eller så kommer det alldeles alldeles snart en brynrutin där jag visar exakt mina favoritprodukter och exakt hur jag har använt dem. Okej, nu är jag färdig och jag ska ta bort de här. Oop. De här är så sköna, de här ögonmaskerna. Nu ska vi se, jag ska slänga dem rakt i papperskorgen. Man blir superplumpad och superhärlig utav dessa små gåmasker. Sen brukar jag alltid ta lite ögonkräm efter. För att maskerna är ju typ som, jag tar bara jättelite för jag ska ju sminka basen nu. Så jag vill inte att det ska, alltså jag vill att allt ska sjunka in. Men maskerna såna här är ju typ som ett serum och inte som en kräm. Så nu tar jag kräm och det här är Mantis Eye Cream. Som ni vet att jag älskar om ni har tittat mina årsfavoriter och sådär. Jag tycker den är riktigt, riktigt bra. Primer som jag testade i den videon har jag använt jättemycket. Och i första intrycket, alltså det här är alltså Hourglass nya primer. Och i första intrycket så var jag lite så här, nej, den gör ingenting. Men alltså den gör någonting. För det första så tycker jag själv, jag tar ett punkt på varje sida av halva. Så här ser den alltså ut, super bougie och superfin. Det här ska alltså vara en, den heter ju airbrush, ni förstår ju. Den ska få huden att se filtrerad ut. Och det gör den verkligen tycker jag. I mitt första intryck, då sa jag, jag vet inte om jag tycker att den gör så mycket. Men nu har jag använt några dagar med typ så här foundations som jag känner lite mer och du vet så. Och det är det här jag menar lite med första intryck. Att det betyder inte alltid att det är det intrycket som alltid vill komma kvar. Men man ser verkligen så filtrerad ut. Den känns inte tung eller över silikonig. Utan den ligger bara som ett jättefint lager. Super super fin primer verkligen. Så den här gillar jag jättemycket. Och jag kan inte säga så mycket mer om det. För en primer är en primer. Men jag tycker att det är viktigt att använda en primer. Eller något typ av preppande produkt. Det behöver egentligen inte vara en primer primer. Men ja. Den här, oj, det är länge sedan jag testade någonting från Tarte som jag verkligen har förälskat mig, men den här är så fin. Det här är Tarte's Shape Tape Cloud Coverage Foundation. Och jag ska applicera den här så ska ni få se. Jag kör också, inte riktigt två pumpar. Jag börjar med att jobba in den lite grann, eller dela ut den lite på näsan och så, eller i ansiktet. Det här är
Konsistensen är lite, precis som de beskriver, cloud. Alltså den är lite tjockare konsistens, men den är absolut inte tung. Och den har en så fin finish, ni ska få se. Jag har förut den, för jag vet att frågan kommer komma, i Fair Light Neutral 16N. Det här är Beauty Blenders, jag ska prata mer om foundationen, men det här är Beauty Blenders nya biosponge. Alltså Beauty Blenders som är biodegradable. Och jag, eller gjort av mer återvunnet material. Nej, den är bio nedbrytningsbar liksom. Det är inte plast liksom. Och den är superfin, precis som alla Beauty Blenders svampar är. Men den är lite lite hårdare. Den, det sjunker in lika fint i huden, den jobbar lika fint, men den är lite lite hårdare att jobba med. Med andra ord, jag kommer definitivt börja köpa den här istället. Jag hoppas att den här kommer i många fina färger. Nu är den här gröna jättefin, men så himla fin. Men ni ser ju den här foundationen alltså. Den har en lätt täckning. Det står att det är lätt till medium täckning, tror jag, på beskrivningen, om inte jag missminner mig. Men alltså den här är så himla fin. Och Tarte går lite upp och ner, tycker jag. Jag har pratat om att jag inte gillar Tarte Shape Tape, men jag älskar den här Ultra Creamy Tarte Shape Tape. Och jag tycker att saker är ganska mediokra, men de två sakerna jag kommer använda från Tarte i den här videon, sen är det då deras highlighter, är så himla fin. Så fin att jag köpte deras efter att jag spelade in den här videon. Och jag hade använt den idag om jag inte ville använda Natasha Denona paletterna, för jag vill verkligen prata om hur bra jag tycker att de här är. Så köpte jag också deras nya stora full bloom palett och jävlar, det är typ den perfekta neutrala paletten i mina ögon. Men oavsett, ni ser ju, kolla finishen på den här. Använd en foundation när du ska gå ut och göra saker som typ partaja. Nu blir det inte så jättemycket partaja på grund av the pandemic, I guess. Men ut och käka, vad du än ska göra på Alla Hjärtans dag, så är en bra bath A och O. Och ni ser ju, kolla bara. Skillnaden mot den här, varför jag tycker att den här är lite mer unik, för att den här typen av produkt släpper typ alla företag just nu. Men den är inte jättelystrig. Ser ni det? Att jag inte är matt på något vis. Jag har liksom, min hud ser väldigt fräsch och flawless ut. Men den har verkligen en hud, alltså den ser ut som hud. Och jag tycker att den är jättefin. Och som ni ser så är den ju lätt till mediumtäckande. Den täcker typ min hud ganska mycket. Men lite rånad sticker fram mina ärr från saker också. Men generellt alltså så himla fin verkligen. Så ja, den här, den får ett stort plus ifrån mig. Och sen är inte den här ny då, men det här är alltså Tarte Shape Tape Ultra Creamy Concealer. Den har jag i färgen 22N. Och den här är super pigmenterad. Jag drog av majoriteten på wanden. Och sen lägger jag lite i min T-zon för att jag vill ha lite mer täckning där. Och under mina ögon. Men det här är en av de absolut finaste fulltäckande concealerna på marknaden, tycker jag. För den är jätteåterfuktande och ändå verkligen fulltäckande. Jag vill dock inte ha alldeles för mycket fulltäckande concealer på mig när jag har en lättare bas, för då kommer det se liksom roligt ut. Jag tror att jag sätter under ögonen först. Det här testade jag inte i den videon, men jag var på Cow Parfumeri, som är en butik som finns i Göteborg i Stockholm. Och de har Laura Mercier, de är framförallt en kurerande för parfymer och så. Men jag, de har också Laura Mercier, Serrat, Westman Atelier. Och då köpte jag den här, det här är Secret Blurring Powder for Under Eyes, som jag vet är otroligt populär. Och Viola som jobbar på Cow Parfumeri älskade den här, eller tycker att den här är jättebra. Så det är pressat, lågpigmenterat puder. Jag köpte den i den ljusare färgen, för det finns två. Så ska vi se hur den känns under ögonen. Okej, gud vad blurrande. Jag använder en smal. Jag trycker alltid och sen flyttar jag produkten så här, för att det ska ramla av överflöd. Okej, superfint puder. Det här kommer ni säkerligen att få se mer på min kanal framöver. Innan jag går in med krämbronser, rouge etc. så kör jag lite mist. Och det här är ju en gammal goding som jag precis har en ny för av, som inte jag haft på ett tag. Det här är LH Cosmetics, deras glow mist. Och det här är ju typ så mycket glow. Du behöver inte ha mycket, för du får så mycket glow. Nu ska vi se här. Oj, den är helt ny som sagt. Krämbronsen som jag testade i den videon är ifrån Nude Sticks. Och det här är deras Nudies All Over Face Color i Bondi Bay. Och den här är så himla fin. Alltså, jag kan inte beskriva med ord. Den är väldigt krämig, så jag kan lägga ut den i hela ansiktet, för att jag är inte rädd att den ska torka. Och den är inte speciellt pigmenterad, vilket är en bra grej. Och sen börjar jag jobba ut den här krämbronsen i hela mitt ansikte. Och den är väldigt lätt att jobba med.
Och den är väldigt, väldigt lätt att blända ut. Den säger bara slurp eller slurp. Och så är det borta. Och sen när jag har bländat ut den generellt så går jag också alltid över med en svamp. Och det gör jag oavsett om borsten har gjort ett bra jobb eller inte. Men jag tycker liksom att det blir en seamless finish av att bara blända ut allting med en svamp. Och som sagt, jag älskar den här färgen, jag älskar allting med den här. Alltså den är superlätt. Jag har några rouge. Och jag kommer inte riktigt ihåg. Det är i alla fall rougen som jag älskar ifrån. Den som heter Beach Babe. Den här heter ju Bondi Babe, eller? Ja, Bondi Babe. Den andra som jag har rouget som jag har använt nästan ett helt stick. Det är helt sjukt. Är Beach Babe. Och det är typ som en smutsig rosa. Den är så fin. Och den här är bara helt magisk. Vill man att den ska sitta hela natten utan avbrott, då är det jättebra också att köra med en puderbronzer över. Men jag tycker att den här sitter på så fint på egen hand. Och när jag då har gjort klart mina ögon, allting ser bra ut, så ska vi givetvis ha både lite rouge, vi ska ha lite highlighter. Och jag har fått utav Rare Beauty en helt ny färg av deras nya, eller en helt ny färg av deras liquid blush. Och liquid blushen ifrån Rare Beauty är ju en av de bästa på marknaden, tycker jag. De är så bra. Och vi har fått dem i färgen Encourage. Encourage kanske man säger. Och man behöver så himla lite. Jag skrapar alltid av all färg. Och sen tar jag direkt svampen. Alltså, den blir ju helt vansinnigt fin. Alltså, och den här Encourage, I don't fucking know, är perfekt till den här ögonsminkningen och allting. Och de här sitter hela dagen, det spelar ingen roll vad du gör. Alltså, jag har badat med de här och de har suttit hela dagen. Och det är så lätt att använda. Du kan täppa ut lite med finger, med blush, eller blush obvi, finger, en svamp, you name it. Alltså, it is the best. Alltså, jag älskar det här Rare Beauty blushet. Jag tycker att det är så fint. Nu ska vi ta, alltså den här är också så fin. Nya Amazonian Clay, Amazonian Clay Shimmering Light i Champagne Glow. Och om jag säger att jag har använt den här varje dag sedan jag testade den, så har jag använt den varje dag sedan jag testade den. Det här är typ en Amrisi dupe. För er som vet vad Amrisi är, så är det en highlighter som Anastasia Beverly Hills brukade göra med influencern Amrisi. Och alltså, den är löjligt lik, både i färgen, formula, hur den sitter på huden, alltså allting. Det här är nog den närmaste en Amrisi dupe jag någonsin har kommit till, och den är så vansinnigt fin. Och när jag är som sagt klar, så går jag alltid över allting med en beauty blender. När man går på en dejt på Alla hjärtans dag, eller vad man nu gör på Alla hjärtans dag, så brukar det pussas en del. Och en del brukar då ha väldigt, väldigt liquid lipstickiga läppar, alltså som sitter otroligt, otroligt bra trots att man pussar och så. Jag tycker inte att det är rätt håll, utan jag rekommenderar rätt lågpigmenterat, återfuktande läppstift som är lätt att applicera. Och framförallt när du har ätit en måltid, så är det lätt att bara svepa bort det, etc. Det här är Too Faced. För det första, sötaste jävla förpackningen jag sett EU. Det här är Too Faced nya Hardcore Lipstick. Och jag har ju då använt den här givetvis. Det här är Sweet Tea. Och det är den jag kommer att använda idag. Jag blir inte rädda för färgen. Ni ska få se. Sen brukar jag ta läppen. Jag ska också lägga ett gloss över det här. Det här är en helt fenomenal fin formula. Jag fick en sån här färg från Too Faced på typ Sephora-eventet som jag var på. Och den här färgen är så himla fin. Den heter som sagt, det är nummer 06 Sweet Tea. Och den är återfuktande, mjuk i färgen. Jättefin. Och i min Sephora-video så testade jag bara den här och tyckte att det var jättefint till de här typen av ögonskugga med Natasha Denona-paletten. Men sen har jag varit på Sephora i butik och då köpte jag den här. Det här är Fenty Beautys nya Gloss Bomb Heat, som är deras plumpande lipgloss i Lemon Lava. Och jag måste testa den här idag. För er som har hängt här tidigare etc, alltså kolla färgen, så vet ni att mina absoluta, och då menar jag absoluta favoritgloss är Fenty Beautys Gloss Bombs. Och jag har inte testat de här hit, så det ska jag göra nu. Och jag tog då deras nyaste färg som heter Lemon Lava. Fy fan vad gott den luktar. Åh, kolla vilket gloss. Lemon Lava, som jag tror kommer bli jättefint. Den har bara liksom, pirulipir. Den har bara som en liten, litet varmt skimmer i sig. Men alltså, wow. I am a gorgeous. Och that was it. Jag kör också en gång till med glow misten. Jag ska släppa ut mitt hår, blåsa ut lite och sen så ska vi prata.
Och där var min Alla hjärtans dag look för det här året. Det är stor chans att det är så här jag kommer se ut på Alla hjärtans dag i år faktiskt. Jag älskar den här looken, jag tycker det är supersnyggt på alla. Det här blushet, härligheten, alltså allting i den här videon är så bra. Jag är så ledsen att ni missade testa nytt sminket som jag spelade in, alltså, för det var så magiskt, så roligt. Men nu har ni fått se majoriteten av de produkterna oavsett. Jag kan säga att det här Fenty Heat-glosset, gives me heat, och jag kan säga att jag redan ser en plumpande effekt som jag är all about. Hoppas att ni tog lite inspiration till den här videon, hoppas att ni får en jättetrevlig Alla hjärtans dag oavsett vad ni gör. Och är ni sugna på några av de här produkterna så har jag länkat dem ner i min beskrivning. Tack så mycket för att ni kikade, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!